2247, matte 2B, CVUX och matte 2 är 2337. Om isens tjocklek på en sjö är 10 centimeter så bär den en bil på, vad blir det, L-ton. Där L är den som vi ser, 0,006 d upphöjt till 2. Det är också andra grads ekvation. Hur tung bil bär när en is på 20 centimeter? Ska vi titta på det? Jag är bättre att svara än att läsa faktiskt. Okej, okay. Ska vi titta på det. Hur tung bil bär? Okej, okay, is på 20 centimeter, alltså det är 20. Så har vi L med 20 centimeter är lika med 0,006 multiplicerar med 20 upphöjt till 2. Så har vi 0,006 multiplicerar med 400. Så har vi 6 gånger 4. 100 är 6, är 2400. Men vi har 3 decimaler, 2,4 ton. Alltså 2,4 ton. Det betyder att om du har en bil som är 2,4 ton så klarar du när det är 20 centimeter. Ska vi titta på B. B. Klarar en is på 60 centimeter en lastbil på 20 ton? Ska vi titta där? Det också. Så L på 60 är lika med 0,006 multiplicerar med 60 upphöjt till 2. Så 0,006 multiplicerar med 3600. Då har vi 6 gånger 36, 6 upphöjt till 1 gånger 3. 6 gånger 3 är 18 plus 3. 21, 216 med 2 nollor. Men jag behöver 21,6 ton. Jo, är svaret. Det klarar den. C. Vilken tjocklek bör isen minst ha för en lastbil på 8 ton? Så 8 ton behöver vi. 0,006 multiplicerar med det upphöjt till 2. Och då dividerar vi den med 0,006. 0,006, därför det är en multiplikation. Så den här är 1 nu. Är det upphöjt till 2. Och min minneräknare behöver jag just nu. Vad händer nu? Jag ska bara flytta så att vi ser vad vi pratar om. Där har vi 8 dividerat med 0,006. 8 dividerat med 0,006. 133,33. Som jag sa innan så gillar jag inte med bråktal, så vi ska titta om vi kan hitta att det upphöjt till 2. Om jag kan flytta 3 gånger där så har jag 8000 där. Dividerat med 6 då. Och sen kanske jag kan förkorta den med 2. Förkorta med 2 så har jag 4000. Tredjedelar är lika med det upphöjt till 2. Ja. Då tar vi roten ur av den. Det är lättare. Har ni miniräknare? Nästan alla vetenskapliga miniräknare. Vad är den? Scientific calculator heter den. Klarar den här. Så har vi det där. Ska titta. Jag ser inte min skärm. Då har vi 400. Shift. 400. Nej, 4000, förlåt. Dividerat med 3. Okej. Aha. Jag glömde sätta in parentes där. Så har vi 36,5.
36,5. Minst är det. Men i verkligheten man måste ha, ja, centimeter är det. Skriver här centimeter. I verkligheten man måste ha lite marginal. Så jag skulle kunna, i boken står där att det ska vara 40. Det är lagom att ha 40.